Semester! Hurra, semester! Mamma, pappa, vakna! Va? Vi har gjort en pysselbok med aktiviteter. Glöm inte allt kul vi redan har planerat. Ni ska träffa Muffin i parken, hälsa på morfar och åka till stranden. Hej Bingo, kom så ligger vi sjöjungfrur. Ja! Sakta i backarna tjejer! Ni får ta och plocka upp era leksaker först. Men åh, måste vi? Ja, det ser ut som att vilda djur har dragit fram. Vi lekte faktiskt djurpark. Där fick jag så jag teg. Ska jag hjälpa till? Okej. Det låter bra. Själv ska jag vila lite till. Hallå! Hallå! Det här avsnittet heter Semester. Okej, då plockar vi upp de små djuren. Åh, vi kan låtsas att djuren har rymt från djurparken. Ja, bra idé. Åh nej, ett lejon på rymmen! Fånga det! Kom, så tittar vi i vardagsrummet. Oj, en pingvin. Vad gör han här i varma Australien? Bra där, pingvinen är fast. Vilken hal lite rackare. Mot lekrummet. Åh, en apa med läckra kalsonger. Kom du gubben. Milda Matilda, det är ju djur överallt. Vi borde ta den där spindeln först. Oh, ja, det var bara gjord av gummi. Delfinis! Fort, vi måste rädda honom! Titta, Bluey! Kan vi leka håll den uppe? Ja, självklart. Ge mig den. Bra, håll den uppe! Kom ihåg, vi måste slå ballongen så den håller sig i luften. Den får inte nudda golvet. Okej, nu kör vi! Kom! Så tar vi och leker i trädgården! Ni börjar bli bra på det här! Jag är ett håll uppe proffs. Ja, det är enkelt. Och kom ihåg att ballongen inte får nudda gräset. Kom igen! Oj! Ballongen! Åh nej! Den flög ut genom fönstret! Jaha, då var det färdiglekt. Den blå jätten ska gå och lägga sig. Nej, vi måste hitta den. Kom igen! Där är den! Men hur ska vi få tag på den? Vi får flytta på grejerna. Vi börjar med den randiga lådan framför barnvagnen. Den ser för tung ut. Jag hjälper till! Om den är för tung kan pappa göra det. Eller mamma. Bra jobbat! Vi är nästan framme. Oj, den barnvagnen ser tung ut. Vi kan behöva lite hjälp att flytta den. Ah, bra jobbat! Laget före jaget. Okej, nu tar vi ballongen. Ja! Oh, vad är det här? Ah! Nej, kolla där! Det är jag som barn. Från förr i tiden. 80-talet menar du? Ja. Vad är det på baksidan? Lägg av! Det här hade jag glömt bort. När vi var små grävde jag, Fabbo Frans och Fabbo Rad ner en skatt. Vi ritade kartan för att komma ihåg var den låg. Det är en skattkarta! Ooh, en skatt! Kan vi leta upp den? Det här är bara en bit av kartan. Vi skulle behöva hitta Fabbo Rad och Fabbo Frans delar för att veta var vi ska leta någonstans. Ni vill väl inte leta efter pappas skräp på semestern? Jo, det vill vi. Snälla, snälla! Tja, ni kanske får fråga farbror Frans när ni träffas imorgon. Vi ska tydligen ut på skattjakt, småttingar! Hurra! Okej, hörni, nu går vi till parken och träffar farbror Frans och Muffin. Åh nej! Vadå? Åh nej, inte geckon! Det här avsnittet heter Räddningsuppdraget. Kom nu ungar, annars blir vi sena till Muffin och farbror Frans. Men jag måste fånga geckon. Det tar för lång tid, Bingo. Vi måste hjälpa geckon ner. Bra idé! Vi behöver något att stå på. Det är för högt! Vi når den inte! Kom så går vi till parken. Jag hämtar något mjukt som geckon kan landa på. Bara utifall att...
Kom nu, gumman. Vi går och frågar farbror Frans om hans del av kartan. Bra! Framme. Var ska vi träffa Muffin och Frans? Få se nu. Aha, vid slottet. Slottet? Parken är ju gigantisk. Bluey, var ligger slottet? Jag vet inte. Men jag kan ta reda på det. Vi går till toppen av kullen. Ja, där uppifrån kan vi se hela parken. Kom, så går vi upp och försöker hitta Muffin och Frans. Okej. Okay. Wow, vilken utsikt. Okej, hörni, håll utkik efter slottet. Jag ser det inte. Inte jag heller. Träden är i vägen. Vill du rida på ryggen? Man ser ännu längre där uppifrån. Åh, okej. Kom igen, Bingo. Letar, letar, letar. Titta där borta! Här är de! Perfekt! Visa vägen, tjejer! Hej, Muffin! Hej, Bluey! Hej, Bingo! Stiligt värre! Ja, alltså, Muffin ville klä ut sig. Snyggt göra, Muffin! Tack! Jag är en prinsessa! Vad ska vi leka? Vi kör inte nöda golv! Ja! Jag tror inte prinsessor kan leka inte nöda golv. De ska bara vinka och vara fina. Just det. Jag vet. Prinsessan kan vara fångad. Och så får vi inte nudda golv när vi räddar dig. Ja, men ni måste också klä ut er då. Okej. Pappa! Ja, Muffy? Vad är mina utklädningsgrejer? Vi ska leka inte nudda golv. De är nog kvar på lekplatsen med den flygande räven. Vi hämtar dem. Okej, kom! Okej, hörni. Vad har vi utklädningsgrejerna då? Jag tror jag ser dem. Toppen! Ta dem så sticker vi. Vänta! Du nuddar marken. Va? Vi leker ju inte nudda golv. Det finns ingenstans att stå. Hur ska vi få tag i Muffins kläder utan att nudda marken? Vi får hoppa och klättra dit. Hurra! Vi klarade det! Bra jobbat! Mot nästa steg. Det är långt dit. Ja, men vi kan hoppa över dit med hjälp av grodan. Ska man göra något så ska man göra det ordentligt. Pappa. Bra jobbat. Vi går och leker med Muffin. Vi hittade dem. Tack, Bluey och Bingo. Okej, ha så kul nu, små stjärnor. Pappa ska vila fötterna ett tag. Nej, du ska också leka med kläderna. Jo, alltså... Snälla. Okej, en gång då. Bra! Är alla nöjda med kläderna? Okej. Nej. Du är stilig, kompis. Men det finns fler kläder i lådan om du vill byta utklädnad. Sådär ja! Hurra! Toppen! Dags att rädda prinsessan! Det ska bli så kul! Okej, hörni. Då kör vi igen. Vi måste ta oss fram och rädda prinsessan Muffy. Okej, men vi får inte nudda marken när vi gör det. Vi hittade dig! Prinsessan Muffin, vi är här för att rädda dig! Bra, för det är trist att vinka och vara fin. Här är belöningen för att ni har räddat mig. Ooh, vad fint! Tack, Muffin! Kom nu, Muffin. Vi måste hem och äta lunch. Okej, pappa! Åh, flickor! Var det något ni ville fråga farbror Frans innan vi går? Just det! Farbror Frans, gjorde du en skattkarta när du var liten? Om jag gjorde, såklart. Jag har alltid med mig den i plånboken. Är det sant? Ja, kolla här. Oj. Farbror Frans, vad är skatten?
När vi var små hade vi världens bästa leksak. Det var... Pappa, jag måste på toa. Kom! Ja, vänta lite, Muffy. Men jag måste på toa. Ledsen, tjejer. Men vi måste sticka. Tappa inte bort den. Hej då, Bluey. Hej då, Bingo. Hej då, Muffin. Titta, Bingo. Vi har en till bit av kartan. Det är bara en bit kvar. Hurra! Vakna nu, tjejer. Farbror Rad är här. Vänta, kom inte hit. Va? Varför inte då? Geckon är kvar där uppe. Ja, jag tänker ändå öppna dörren. Och ni ska fråga farbror Rad om skatten. Nej! Hallå? Är det någon hemma? Kan du komma runt huset? Ja, visst. Inga problem. Okej, kom nu. Var är farbror Rad? Hallå? Är det någon hemma? Här är vi, kompis. Hur är läget? Vattenspridaren är på. Och? Den träffar mig. Kära någon då. Du får inte sabba frisyren. Vi kommer att rädda dig. Ja, vi klarar det. Bara en vattenspridare kvar. Raska på. Tusan, kranen är på andra sidan. Vi kanske kan flytta bänken och hoppa över buskarna. Farbror Rad! Farbror Rad, tog du med dig skattkartan? Jajamän. Åh! Jag tog också med er julklapp. I april. Ja, förlåt att den är lite sen. Chattermax! Det är visst den nya versionen. Den snackar dubbelt så mycket. Åh, toppen! Det här avsnittet heter Chattermax. Var det där nödvändigt? Vadå? Vi får gömma den också. Vadå? Gömmer ni deras leksaker? Inte alla leksaker. Bara den där. Vilken pik. Mamma, pappa. Titta på Chattermax. Mata mig, mata mig. Den där rösten. Mata mig, mata mig. Vad ska vi mata den med? Mata mig, med något nyttigt. Mata mig, med något nyttigt. Vadå för nyttigt? Vi tittar i köket. Jordgubbar är väl nyttiga? Jajamän! Ta dem! Tugg, tugg! Skönt att det är över. Mata mig! Mata mig! En gång till! Mata mig! Mina pipit! Mata mig! Mina pipit! Här får du, kompis. Pappa! Den piper inte. Den fattar inte det. Mata mig! Mina pipit! Mata mig! Mina pipit! Just, kompis. Det här är ditt fel. Nu måste vi hitta något som piper. Badhankan kanske? Just det, i badrummet. Kom! Ankan är i badkaret. Vi kan stå på pallen för att nå kanten av badkaret. Hämta ankan. Vänta, Bingo. Du blir blöt. Jajamän. Om vi sätter på kranen kommer ankan flyta uppåt och vi kan fånga honom. Bra! Nu kan vi nå ankan! Så där ja! En pipig anka! Kom, så ger vi den till Chattermax! Wow, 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 wow. Vi tog med något pipigt till dig, Chattermax. Tugg, tugg! Det är åtminstone lärorikt. Mata mig! Mata mig! Åh! Få tyst på den! Mata mig! Med något fint! Mata mig! Med något fint! Något fint? Blommor! På verandan! Skynda! Fin. Den är ju halvdöd, Bluey. Nej, den behöver bara vatten. Okej, ungar. Ni kan fylla den med kranen på verandan. Sådär, nu är den full. Hurra! Oh, blomman växer. Bra jobbat allihop. Nu kan vi mata den lilla rackaren där nere. Här får du något fint, Chattermax. Tugg, tugg. Vi klarar det. Hurra! Nej, ungar, nu räcker det för idag. Kan ni flytta Chattermax till lekrummet? Okej, mamma. Vad är det? Flickorna älskar den.
Ja. Jag kan betala för den. Mamma, pappa, hjälp! Chattemax är tokig! Ta den! Tugg! Håll ut! Slutlekt med Chattemax, snälla! Ungar, ni måste fråga farbror Rad om kartan. Just det! Farbror Rad, får vi titta på din karta? Visst, jag har den här i plånboken. Jag minns när vi begravde den för många år sedan. Det var så lustigt. Med något fyrkantigt! Plånboken! Kartan! Ta fast den! Okej, var är den? Det är oroväckande att det plötsligt blev så tyst. Vi får kolla i skåpen, eller var den nu kan gömma sig. Vi hittade den! Vänta lite. Inte när jag köpte Max Röd. Jo! Vem köpte Max i det här? Den ser ju ut som vår gamla som pappa sa gick sönder. Är ni helt säkra? Ja, vi måste hitta vår nya Chattermax. Jag hör den. Var kommer det där ljudet ifrån? Det verkar komma nerifrån. Där är den! Snabbt, fånga den! Jag har den! Det var ju avkopplande. En bit av kartan som utlovat. Brad. Tänk att du haft kvar den i alla år. Naturligtvis. Vilken snygg frisyr jag hade. Louis, nu har vi alla tre bitar. Nu kan vi läsa kartan. Vad står det? Nu vet jag! Det är bäcken! Gömde ni skatten vid bäcken? På riktigt? På riktigt! Kan vi gå dit? Jajamän! Mot skatten! Hurra! Vi trodde att den var på taket, men så föll den in genom köksfönstret och började åka runt i huset. Vi hade ingen aning om vad... Mamma, kan vi gå till bäcken nu? Inte nu, gumman. Morfar ska hälsa på. Det var första gången vi fångade en sån. Mamma? Bluey? Jo, alltså... Ja, fast jag kan väl leka med er tills mamma är klar. Okej. Bluey, vi kan väl leka... Okej. Vänta lite. Magiska xylofonen. Du skulle ju hjälpa till. Du får klara dig själv. Frys. Det här avsnittet heter Skatten. Vad hände med honom? Det är barnens magiska xylofon. När den dingar till och de säger frys måste man stå stilla. Ah, hur länge då? Tills de dingar till den igen och säger Tina. Vad jobbigt. Varför kan inte de upptinade rädda den frysta? Så brukar vi inte leka. Men okej då. Men hur ska vi tina någon utan xylofonen? Kanske med svansen. Kan vi leka igen med de nya reglerna? Visst. Vi provar en gång. Ni kan prova på mig om ni vill. Japp, morfar är fastfrusen. Vi övar på att tina upp honom. En gång till! En gång till? Vi måste kunna de nya reglerna. Okej då, ungar. Bra jobbat. Nu är morfar fastfrusen igen. Dra honom i svansen för att tina upp honom. Jag gillar de här nya reglerna. Jag misstänkte det. Jag tar rast nu. För jag vet inte om svansen tål att frysa så och tinas upp mycket mer. Mamma och pappa får leka. Toppen. Jag gillar de nya reglerna, men kan vi gå till bäcken nu? Vad är det med den här bäcken? Det finns en gömskatt där. Ja, så minsann en skattjakt. Jag hjälper er leta. Är det sant? Vad ska vi ha med oss? Va? Ska vi ha packning på en skattjakt? Det är bra att vara förberedd. Hämta en spade, insektsspray och soppåsar. Pappa, vad ska vi med soppåsar till på skattjakt? Bara ut i palat. Samla ihop allt så ses vi vid brevlådan sen. Okej, ni hörde vad morfar sa. Nu hämtar vi grejerna. Hurra! Kom, vi går till köket och hämtar soppåsarna först. Där är spaden. Men varför är den enda där uppe? Vi skulle bygga ett berg till avmattan. Okej, då får vi hoppa längs sidorna för att nå spaden.
Okej, vi har soppåsar och spade. Nu kör vi! Vänta! Vad är det, Bingo? Du glömde insektsgrejen. Ja, just det. Var har vi lagt den? Jag tror att den är på vårt rum. Vad har ni? Strunt samma. Vi går upp och tittar. Där är den. Hur ska vi kunna nå den? Vi kan studsa på sängarna för att hoppa högre och nå den. Var försiktiga, okej? Okay? Är det dags att gå till bäcken nu? Få se nu. Soppåsar, spade och insektsspray. Det var allt! Hurra! Nu går vi till morfar. Ja! Hur gick det? Hittar ni allt? Jajamän! Toppen! Då letar vi upp skatten. Ja! Ja, alltså det här är bäcken. Det påminner om buskarna du lekte i, Chili. Ja, faktiskt. Vet du vart vi ska gå? Ser ni trädet där? Vi måste gå hitåt. Kom igen, sätt bort. Vänta nu, hörni. Var försiktiga nu, okej? Okay? Ja, men se upp för gazontofotingarna. Men de finns inte på riktigt. Okej, okay, följ efter mig. Se er för när ni går. Men han vet ju inte vart vi ska. Jag har kartan. Kom nu, och snacka inte efter. Kom igen, Bingo! Nu kan vi hoppa till stenarna. Se upp för de hala. Wow! Oj, vad ostadig. Vi måste hoppa över stammen för att nå nästa sten. Kom! Men var försiktig. Bra jobbat, hörni. Vart ska vi nu? Det är inte långt kvar nu. Vi måste uppåt. Där är ni ju. Ni tog väl en omväg? Lugnt och fint, Mort. Kom nu, vi ska fortsätta på stigen mellan träden. Men hur vet han vart vi ska? Okej, vi är nästan framme. Åh, nej! Ni går! Skynda, insektssprayen! Ja, vi ska rädda din morfar. Vilken tur att du kom ihåg sprayen, pappa. Vad kommer sen? Bäcken är... Vad har hänt? Jag tror inte någon har tagit hand om det här stället på ett tag. Vad sorgligt. Bäcken brukar ju vara en sån fin plats. Det finns bara en sak att göra. Kom, skatten kan vänta en stund. Vad ska vi göra? Vi kan väl börja där det är torrt. Vattnet verkar ha blockerats. Vi måste ta bort skräpet. Vi kan väl börja där på vänstra sidan. Tur vi tog med soppåsar. Jag håller upp den så du kan kasta i skräpet. Det ser redan bättre ut. Titta i spaddelen, ungar. Där finns det ännu mer skräp att plocka upp. Påsen är inte full än. Jag väntar här så kan ni kasta i skräpet. Kom igen! Nu ser det bra ut. Verkligen. Bra jobbat, hörni. Alltså, det här ser bekant ut. Det påminner om där vi... typiskt! Det är ju här! Va? Är vi framme? Vi är nästan framme! På riktigt! På riktigt! Hurra! Det är där framme! Kom, vi ska hitåt! Där uppe! Pappa, det är för högt! Det finns stenar här. Ni kan bygga trappsteg med dem. Smart, pappa! Nu kör vi, ungar! Klarare! Nu då, Billy! Hitåt, följ mig! Vi kan hoppa på stenen i vattnet. Ja, hoppas bara att den är stadig. Nästan framme. Oj, stenen är enorm. Hur ska vi ta oss över den? Ja, nu lär det behövas alleman på däck. Kom igen nu allihop. Ta i ordentligt här. Okej, pappa. Hurra! Det var tungt. Men nu är det inte långt kvar. Vi måste bara ta oss över vattnet för att nå den där ön. Du sa ju att vi nästan var fram. Ser du det? Bästa semester någonsin! Inte! Jag har hittat något! Är ni beredda? Det är ingen skatt. Det är bara en smutsig gammal docka. Hörru! Det är ingen docka. Det är en actionfigur.
Powerblow. Han var vår favoritleksak. Om han var er favoritleksak, varför begravde ni honom då? Vi var tvungna. Alltså, Powerblow var världens bästa actionfigur. Men vi tre var tvungna att dela på honom. Gjorde ni det? Inte direkt. Vi bråkade jämt om vem som fick leka med honom. Jag och Rad vann oftast, eftersom vi var störst. Vad orättvist. Så är det med syskon. En dag bråkade vi ordentligt. Så mycket att pappa tänkte ta Powerblock ifrån oss. Vad gjorde ni då? Vi bestämde oss för att gömma Powerblock där ingen kunde hitta honom. Sen ritade vi en karta och delade upp den. Planen var att gräva upp honom senare, men vi måste ha glömt det. Ja, men det var julafton och vi fick nya leksaker. Jag skulle aldrig glömma en leksak. Förmodligen inte. Men kom igen, visst är det en häftig skatt? Vänta bara tills Frans och Rad får se den. Okej, upp och hoppa. Vi åker till stranden om 5 minuter. Ja! Yeah! Du har väl inte glömt att borsta tänderna, Bingo? Just det, jag glömde. Kom, så tävlar vi till badrummet. Vad är det, Bluey? Du har varit tyst ända sedan bäcken. Alltså, vi slösade bort hela semestern på att leta efter en skatt. Och så fanns det inte ens någon skatt. Bara en dum gammal leksak. Jag är ledsen, gumman. Sämsta semestern någonsin. Alla skatter är inte gjorda av guld. Det är minnena vi har som gör dem till skatter. Jo, Bingo lekte håll den uppe. Just det, i parken. Jag gillade kostymen, pappa. Ja, ja. Chatte Max! Vilken tur att vi fångade honom. Och titta! Bingo och jag klarade att hoppa hela vägen. Jag är glad att vi hittade din favoritleksak, pappa. Tack, Bluey. Sista sidan är tom. Den är inga bilder. Japp, den ska handla om vår dag. Vad säger ni? Ska vi ha en sista bra semesterdag? Ja! Geckon, det klarade äntligen. Hurra! Nu åker vi till stranden! Ja! Bluey, det här är den bästa semestern någonsin. Ja! Bra jobbat! Du klarade avsnittet! Nu kan du leka magiska xylofonen. Semester! Hurra, semester! Mamma, pappa, vakna! Va? Vi har gjort en pysselbok med aktiviteter. Glöm inte allt kul vi redan har planerat. Ni ska träffa Muffin i parken, hälsa på morfar och åka till stranden. Hej Bingo, kom så ligger vi sjöjungfrur. Ja! Yeah! Sakta i backarna, tjejer! Ni får ta och plocka upp era leksaker först. Men måste vi? Ja, det ser ut som att vilda djur har dragit fram. Vi lekte faktiskt djurpark. Där fick jag så jag teg. Ska jag hjälpa till? Okej. Det låter bra. Själv ska jag vila lite till. Hallå! Hallå! Det här avsnittet heter Semester. Okej, då plockar vi upp de små djuren. Åh, vi kan låtsas att djuren har rymt från djurparken. Ja, bra idé. Åh nej! Ett lejon på rymmen! Fånga det! Kom, så tittar vi i vardagsrummet!
Oj, en pingvin. Vad gör han här i varma Australien? Bra där, pingvinen är fast. Vilken hal lite rackare. Mot lekrummet. Kalsonger. Kom du gubben. Milda Matilda. Det är ju djur överallt. Vi borde ta den där spindeln först. Oh, ja, det var bara gjort av gummi. Delfinis! Fort, vi måste rädda honom. Bluey. Kan vi leka håll den uppe? Ja, självklart. Ge mig den. Bra, håll den uppe. Kom ihåg, vi måste slå ballongen så den håller sig i luften. Den får inte nudda golvet. Okej, nu kör vi. Kom, så tar vi och leker i trädgården. Ni börjar bli bra på det här. Jag är ett håll uppe proffs. Ja, det är enkelt. Och kom ihåg att ballongen inte får nudda gräset. Oj, min spottningar är bra på att hålla den uppe. Vi försöker igen. Kom igen! Oj! Ballongen! Åh nej! Den flög ut genom fönstret! Jaha, då var det färdiglekt. Den blå jätten ska gå och lägga sig. Nej, vi måste hitta den. Kom igen! My, my, movie, movie, game, like, and subscribe. Var tog den vägen? I det här huset? Vem vet? Vi får leta tills vi hittar den. Okej, chefen. Okej. Gå upp och leta. Här finns ingen ballong. Där är den! Men hur ska vi få tag på den? Vi får flytta på grejerna. Vi börjar med den randiga lådan framför barnvagnen. Den ser för tung ut. Jag hjälper till. Om den är för tung kan pappa göra det. Eller mamma. Bra jobbat! Vi är nästan framme. Oj, den barnvagnen ser tung ut. Vi kan behöva lite hjälp att flytta den. Oh, bra jobbat! Laget före jaget. Okej, nu tar vi ballongen. Ja! Oh, vad är det här? Ah! Nej, kolla där! Det är ju jag som barn. Från förr i tiden. 80-talet menar du? Ja. Vad är det på baksidan? Lägg av! Det här hade jag glömt bort. När vi var små grävde jag, Fabbo Frans och Fabbo Rad ner en skatt. Vi ritade kartan för att komma ihåg var den låg. Det är en skattkarta. Ooh, en skatt. Kan vi leta upp den? Det här är bara en bit av kartan. Vi skulle behöva hitta Fabbo Rad och Fabbo Frans delar för att veta var vi ska leta någonstans. Ni vill väl inte leta efter pappas skräp på semestern? Jo, det vill vi. Snälla, snälla! Tja,
Ni kanske får fråga farbror Frans när ni träffas imorgon. Vi ska tydligen ut på skattjakt, småttingar! Hurra! Okej, hörni. Nu går vi till parken och träffar farbror Frans och Muffin. Åh, nej. Vadå? Åh, nej. Inte geckon. Det här avsnittet heter Räddningsuppdraget. Kom nu, ungar. Annars blir vi sena till Muffin och farbror Frans. Men jag måste fånga geckon. Det tar för lång tid, Bingo. Vi måste hjälpa geckon ner. Bra idé! Vi behöver något att stå på. Det är för högt! Vi når den inte! Kom, så går vi till parken. Jag hämtar något mjukt som geckon kan landa på. Bara utifall att. Kom nu, gumman. Vi går och frågar farbror Frans om hans del av kartan. Bra! Framme. Var ska vi träffa Muffin och Frans? Får se nu. Aha, vid slottet. Slottet? Parken är ju gigantisk. Bluey, var ligger slottet? Jag vet inte. Men jag kan ta reda på det. Vi går till toppen av kullen. Ja! Där uppifrån kan vi se hela parken. Kom, så går vi upp och försöker hitta Muffin och Frans. Okej. Wow, vilken utsikt! Okej, hörni, håll utkik efter slottet. Jag ser det inte. Inte jag heller. Träden är i vägen. Vill du rida på ryggen? Man ser ännu längre där uppifrån. Åh, okej. Kom igen, Bingo. Letar, letar, letar. Titta där borta! Här är de! Perfekt! Visa vägen, tjejer! Hej Muffin! Hej Bluey! Hej Bingo! Stiligt värre! Ja, alltså, Muffin ville klä ut sig. Snyggt göra, Muffin! Tack! Jag är en prinsessa! Vad ska vi leka? Vi kör inte nödda golv! Ja! Jag tror inte prinsessor kan leka inte nudda golv. De ska bara vinka och vara fina. Just det. Jag vet. Prinsessan kan vara fångad. Och så får vi inte nudda golv när vi räddar dig. Ja, men ni måste också klä ut er då. Okej. Pappa! Ja, Muffy? Vad är mina utklädningsgrejer? Vi ska leka inte nudda golv. De är nog kvar på lekplatsen med den flygande räven. Vi hämtar dem. Okej, kom! Okej, hörni. Vad har vi utklädningsgrejerna då? Jag tror jag ser dem. Toppen! Ta dem så sticker vi. Vänta! Du nudde marken. Va? Vi leker ju inte nudda golv. Det finns ingenstans att stå. Hur ska vi få tag i Muffins kläder utan att nudda marken? Vi får hoppa och klättra dit. Vi klarade det! Bra jobbat! Mot nästa steg! Det är långt dit. Ja, men vi kan hoppa över dit med hjälp av grodan. Ska man göra något så ska man göra det ordentligt. Pappa! Bra jobbat!
Vi går och leker med Muffin. Tack Bluey och Bingo. Okej, ha så kul nu små stjärnor. Pappa ska vila fötterna ett tag. Nej, du ska också leka med kläderna. Jo, alltså. Snälla. Okej, en gång då. Hurra! Är alla nöjda med kläderna? Okej. Nej. Du är stilig kompis. Men det finns fler kläder i lådan om du vill byta utklädnad. Sådär ja! Hurra! Toppen! Dags att rädda prinsessan. Det ska bli så kul. Okej hörni, då kör vi igen. Vi måste ta oss fram och rädda prinsessan Muffy. Okej, men vi får inte nudda marken när vi gör det. Vi hittade dig! Prinsessan Muffin! Vi är här för att rädda dig! Bra, för det är trist att vinka och vara fin. Här är belöningen för att ni har räddat mig. Ooh, vad fint! Tack Muffin! Kom nu Muffin, vi måste hem och äta lunch. Okej pappa! Åh, flickor. Var det något ni ville fråga farbror Frans innan vi går? Just det! Farbror Frans, gjorde du en skattkarta när du var liten? Om jag gjorde, såklart. Jag har alltid med mig den i plånboken. Är det sant? Ja, kolla här. Oj. Farbror Frans, var där skatten? När vi var små hade vi världens bästa leksak. Det var... Pappa, jag måste på toa. Kom! Ja, vänta lite, Muffy. Men jag måste på toa. Ledsen tjejer, men vi måste sticka. Tappa inte bort den. Hej då, Bluey. Hej då, Bingo. Hej då, Muffy. Titta, Bingo. Vi har en till bit av kartan. Det är bara en bit kvar. Hurra! Ja, vakna nu, tjejer. Farbror Rad är här. Vänta, kom inte hit. Va? Varför inte då? Geckon är kvar där uppe. Ja, jag tänker ändå öppna dörren. Och ni ska fråga farbror Rad om skatten. Nej! Hallå? Är det någon hemma? Kan du komma runt huset? Ja, visst. Inga problem. Okej, kom nu. Kom ungar, så träffar vi Rad där ute på baksidan. Kom ungar, så träffar vi Rad där ute på baksidan. Var är farbror Rad? Hallå, är det någon hemma? Här är vi kompis. Hur är läget? Vattenspridaren är på. Och? Den träffar mig. Kära någon då, du får ju inte sabba frisyren. Vi kommer att rädda dig. Vi klarar det!
Bara en vattenspridare kvar. Raska på! Tusan, kranen är på andra sidan. Vi kanske kan flytta bänken och hoppa över buskarna. Farbror Rad! Farbror Rad, tog du med dig skattkartan? Jajamän. Jag tog också med er julklapp. I april. Ja, förlåt att den är lite sen. Chattermax! Det är visst den nya versionen. Den snackar dubbelt så mycket. Oh, toppen! Det här avsnittet heter Chattermax. Var det där nödvändigt? Vadå? Vi får gömma den också. Vadå? Gömmer ni deras leksaker? Inte alla leksaker. Bara den där. Vilken pik. Mamma, pappa, titta på Chattermax. Mata mig, mata mig. Den där rösten. Mata mig, mata mig. Vad ska vi mata den med? Mata mig, med något nyttigt. Mata mig, med något nyttigt. Vadå för nyttigt? Vi tittar i köket. Vad kan Chattermax äta för nyttigt? Typ frukt, morötter, sparris, edamamebönor. Morotorn. Jordgubbar är väl nyttiga? Jajamän! Ta dem! Bra jobbat! Vi har jordgubbarna. Nu kan vi mata Chattermax. Så där, nu kan vi mata vår kaotiska kompis. Nam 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 nam. Tugg, tugg. Skönt att det är över. Mata mig, mata mig. En gång till. Mata mig, mina pipit. Mata mig, mina pipit. Här får du kompis. Pappa, den piper inte. Den fattar inte det. Schysst, kompis. Det här är ditt fel. Nu måste vi hitta något som piper. Badhankan kanske? Just det, i badrummet. Kom! Ankan i badkaret! Vi kan stå på pallen för att nå kanten av badkaret. Hämta ankan. Vänta, Bingo. Du blir blöt. Jajamän. Om vi sätter på kranen kommer ankan flyta uppåt och vi kan fånga honom. Det funkar. Bra. Nu kan vi nå ankan. Så där ja. En pipig anka. Kom, så ger vi den till Chattermax. Vi tog med något pipi till dig, Chattermax. Nam, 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 nam. Tugg, tugg. Ja, det är åtminstone lärorikt. Mata mig, mata mig. Åh, få tyst på den. Mata mig, med något fint. Mata mig, med något fint. Något fint? Blommor, på verandan. Skynda. Den här blomman är fin. Den är ju halvdöd, Bluey. Nej, den behöver bara vatten. Okej, ungar. Ni kan fylla den med kranen på verandan. Sådär, nu är den full. Hurra! Oh, blomman växer! Bra jobbat allihop. Nu kan vi mata den lilla rackaren där nere.
något fint, Chatte Max. Vi klarar det! Hurra! Nej, ungar, nu räcker det för idag. Kan ni flytta Chatte Max till lekrummet? Okej, mamma. Vad gör det? Flickorna älskar den. Ja. Jag kan betala för den. Mamma, pappa, hjälp! Chatte Max är tokig! Ta den! Kom igen! En gång till! Åh nej! Tugg, tugg! Håll ut! Slutlekt med Chatte Max, snälla! Aww. Ungar, ni måste fråga farbror Rad om kartan. Just det! Farbror Rad, får vi titta på din karta? Visst, jag har den här i plånboken. Jag minns när vi begravde den för många år sedan. Det var så lustigt. Vänta mig, med något fyrkantigt! Plånboken! Kartan! Ta fast den! Där! Den går upp. Kan den gå i trappor? Mot salongen. Okej, var är den? Det är oroväckande att det plötsligt blev så tyst. Vi får kolla i skåpen, eller var den nu kan gömma sig. Vi hittade den! Vänta lite, inte när jag köpte Max Röd. Jo! Vem köpte Max i det här? Den ser ut som vår gamla som pappa sa gick sönder. Är ni helt säkra? Ja, vi måste hitta vår nya Chatte Max. Jag hör den. Var kommer det där ljudet ifrån? Det verkar komma nerifrån. Ta den! Släpp inte taget! Hurra! Där är den! Snabbt, fånga den! Jag har den! Oh! My movie gate. Like and subscribe. Allvarligt? Hur länge räcker batterierna egentligen? Alldeles för länge. Hurra! Ah, det var ju avkopplande. En bit av kartan som utlovat. Tack, farbror Rad.
Tänk att du haft kvar den i alla år. Naturligtvis. Vilken snygg frisyr jag hade. Louis, nu har vi alla tre bitar. Nu kan vi läsa kartan. Vad står det? Nu vet jag! Det är bäcken! Gömde ni skatten vid bäcken? På riktigt? På riktigt? Kan vi gå dit? Jajamän! Mot skatten! Hurra! Vi trodde att den var på taket. Men så föll den in genom köksfönstret och började åka runt i huset. Vi hade ingen aning om vad... Mamma, kan vi gå till bäcken nu? Inte nu, gumman. Morfar ska hälsa på. Det var första gången vi fångade en sån. Mamma? Bluey? Jo, alltså... Ja, fast jag kan väl leka med er tills mamma är klar. Okej. Bluey, vi kan väl leka... Okej. Ja, vänta lite. Magiska xylofonen! Du skulle ju hjälpa till. Du får klara dig själv. Frys! Det här avsnittet heter Skatten. Vad händer med honom? Det är barnens magiska xylofon. När den dingar till och de säger frys måste man stå stilla. Ah, hur länge då? Tills de dingar till den igen och säger Tina. Vad jobbigt. Varför kan inte de upptinade rädda den frysta? Så brukar vi inte leka. Men okej då. Men hur ska vi tina någon utan xylofonen? Kanske med svansen. Kan vi leka igen med de nya reglerna? Visst. Vi provar en gång. Ni kan prova på mig om ni vill. Japp, morfar är fastfrusen. Vi övar på att tina upp honom. En gång till! En gång till? Vi måste kunna de nya reglerna. Okej då, ungar. Och jobba. Nu är morfar fastfrusen igen. Dra honom i svansen för att tina upp honom. Jag gillar de här nya reglerna. Jag misstänkte det. Jag tar rast nu. För jag vet inte om svansen tål att frysa så tinas upp mycket mer. Mamma och pappa får leka. Toppen. Jag gillar de nya reglerna, men kan vi gå till bäcken nu? Vad är det med den här bäcken? Det finns en gömskatt där. Ja, som är sann en skattjakt. Jag hjälper er leta. Är det sant? Vad ska vi ha med oss? Va? Ska vi ha packning på en skattjakt? Det är bra att vara förberedd. Hämta en spade, insektsspray och soppåsar. Pappa, vad ska vi med soppåsar till på skattjakt? Bara ut i palat. Samla ihop allt så ses vi vid brevlådan sen. Okej, ni hörde vad morfar sa. Nu hämtar vi grejerna. Hurra! Kom, vi går till köket och hämtar soppåsarna först. Var la vi dem nu igen? Jag la dem högt upp, eftersom flickorna tog dem när de lekte fallskärm med gosedjuren. Kom, hämta en pall så att vi når dem. Är det dem? Nu då? En spade! Den måste vara i trädgården. Kom, så går vi ut. Det är spaden. Men varför är den enda där uppe? Vi skulle bygga ett berg till avmattan. Okej.
Då får vi hoppa längs sidorna för att nå spaden. Okej, vi har soppåsar och spade. Nu kör vi! Vänta! Vad är det, Bingo? Du glömde insektsbejen. Ja, just det. Var har vi lagt den? Jag tror att den är på vårt rum. Vad har ni? Strunt samma. Vi går upp och tittar. Den. Hur ska vi kunna nå den? Vi kan studsa på sängarna för att hoppa högre och nå den. Var försiktiga, okej? Okay? Är det dags att gå till bäcken nu? Få se nu. Soppåsar, spade och insektsspray. Det var allt! Hurra! Nu går vi till morfar. Ja! Hur gick det? Hittar ni allt? Jajamän! Toppen! Då letar vi upp skatten! Ja! Ja, alltså det här är bäcken. Det påminner om buskarna du lekte i, Chili. Ja, faktiskt. Vet du vart vi ska gå? Ser ni trädet där? Vi måste gå hitåt! Kom igen, sätt bort! Vänta nu, hörni! Var försiktiga nu, okej? Okay? Ja, men se upp för gazontofotingarna! Men de finns inte på riktigt. Okej, följ efter mig. Se er för när ni går. Men han vet ju inte vart vi ska. Jag har kartan. Kom nu, och snacka inte efter. Kom igen, Bingo! Morfar tog en genväg över bäcken. Men vi kommer inte över där. Det är för djupt för oss. Vi får allt hålla oss till strandkanten. Vi kommer behöva hoppa på stenarna. Det är för långt. Vi kanske kan flytta stenen och göra en väg. Smart. Nu kan vi hoppa till stenarna. Se upp för de hala. Vi måste hoppa över stammen för att nå nästa sten. Kom! Men var försiktig! Bra jobbat, hörni! Vart ska vi nu? Det är inte långt kvar nu. Vi måste uppåt. Är du beredd, Bingo? Visst! Där är ni ju. Ni tog väl en omväg? Lugnt och fint, Mort. Kom nu, vi ska fortsätta på stigen mellan träden. Men hur vet han vart vi ska? Okej, vi är nästan framme. Åh, nej! Myggor! Skynda, insektssprayen! Ja, vi ska rädda dig, morfar. Tack för hjälpen. Vilken tur att du kom ihåg sprayen, pappa. Vad kommer sen? Bäcken är... Vad har hänt? Jag tror inte någon har tagit hand om det här stället på ett tag. Vad sorgligt. Bäcken brukar ju vara en sån fin plats. Det finns bara en sak att göra. Kom, skatten kan vänta en stund. Vad ska vi göra? Vi kan väl börja där det är torrt. Vattnet verkar ha blockerats.
Vi måste ta bort skräpet. Vi kan väl börja där på vänstra sidan. Tur vi tog med soppåsar. Jag håller upp den så du kan kasta i skräpet. Det ser redan bättre ut. Titta i spadelen, ungar. Där finns det ännu mer skräp att plocka upp. Påsen är inte full än. Jag väntar här så kan ni kasta i skräpet. Kom igen! Nu ser det bra ut. Verkligen. Bra jobbat, hörni. Alltså, det här ser bekant ut. Det påminner om där vi... typiskt! Det är ju här! Va? Är vi framme? Vi är nästan framme! På riktigt? På riktigt! Hurra! Det är där framme. Kom, vi ska hitåt. Där uppe! Pappa, det är för högt. Det finns stenar här. Ni kan bygga trappsteg med dem. Smart, pappa. Nu kör vi, ungar. Vi klarar det. Nu då, Billy. Hitåt, följ mig. Vi kan hoppa på stenen i vattnet. Ja, hoppas bara att den är stadig. Vi är nästan framme. Oj, stenen är enorm. Hur ska vi ta oss över den? Ja, nu lär det behövas alleman på däck. Kom igen nu allihop. Ta i ordentligt här. Okej, pappa. Vi klarar det. Hurra! Det var tungt. Men nu är det inte långt kvar. Vi måste bara ta oss över vattnet för att nå den där ön. Du sa ju att vi nästan var framme. Figur. Powerblow. Han var vår favoritleksak. Om han var er favoritleksak, varför begravde ni honom då? Vi var tvungna. Alltså, Powerblow var världens bästa actionfigur. Men vi tre var tvungna att dela på honom. Gjorde ni det? Inte direkt. Vi bråkade jämt om vem som fick leka med honom.
Jag och Rad vann oftast eftersom vi var störst. Vad orättvist. Så är det med syskon. En dag bråkade vi ordentligt. Så mycket att pappa tänkte ta powerblock ifrån oss. Vad gjorde ni då? Vi bestämde oss för att gömma powerblock där ingen kunde hitta honom. Sen ritade vi en karta och delade upp den. Planen var att gräva upp honom senare, men vi måste ha glömt det. Ja, men det var julafton och vi fick nya leksaker. Jag skulle aldrig glömma en leksak. Förmodligen inte. Men kom igen, visst är det en häftig skatt? Vänta bara tills Frans och Rad får se den. Okej, upp och hoppa. Vi åker till stranden om 5 minuter. Ja! Yeah! Du har väl inte glömt att borsta tänderna, Bingo? Just det, jag glömde. Kom, så tävlar vi till badrummet. Vad är det, Bluey? Du har varit tyst ända sedan bäcken. Alltså, vi slösade bort hela semestern på att leta efter en skatt. Och så fanns det inte ens någon skatt. Bara en dum gammal leksak. Jag är ledsen, gumman. Sämsta semestern någonsin. Alla skatter är inte gjorda av guld. Det är minnena vi har som gör dem till skatter. Jo, Bingo lekte håll den uppe. Just det, i parken. Jag gillade kostymen, pappa. Ja, ja. Chatte Max! Vilken tur att vi fångade honom! Och titta! Bingo och jag klarade att hoppa hela vägen! Jag är glad att vi hittade din favoritleksak, pappa. Tack, Bluey. Sista sidan är tom. Den är inga bilder. Japp, den ska handla om vår dag. Vad säger ni? Ska vi ha en sista bra semesterdag? Ja! Geckon, det klarade äntligen. Hurra! Nu åker vi till stranden! Ja! Bluey, det här är den bästa semestern någonsin. Ja! Bra jobbat! Du klarar avsnittet. Nu kan du leka magiska xylofonen.